Hej allesammans och välkomna till ytterligare en kalenderöppning! Att ni inte är trötta på att höra min röst än. Det här är inget mindre än Coco Pandas variant. Och jag ska slita bort den här. Och de hade sin första adventskalender förra året om inte jag missminner mig. Det här är alltså Coco Pandas egna beauty calendar. Och jag har köpt den här på Coco Pandas hemsida. Och jag kommer givetvis att länka den precis som jag gör alla andra adventskalendrar. Kommer jag länka alla kalendrar med reklamlänk under videorna. Jag blir såklart enormt glada om ni går via dem, om ni ändå handlar. Det här är alltså Coco Pandas egna adventskalender, om jag inte sa det 25 gånger. Och jag tyckte, om inte jag missminner mig, att den var riktigt bra förra året. Så jag har ändå relativt höga förväntningar på dagens adventskalender. Och det tror jag att ni också har kanske. Så jag tänker att vi inte skjuter upp det här mer. Så här ser den alltså ut. Ooh, very Coco Panda of them. Med det rosa och typ så här. Jag tror att den är relativt lik förra året, eller? Jag har för mig att den också var svart och rosa typ. Det känns ju som sagt väldigt Coco Panda, så I am not shocked. Vad ska jag med säga då? Nej, men jag tänker att vi hoppar in. Den här ligger i priskass ungefär med många av de andra. Lyko har den i det här priset, Banger har varit i det här priset, Nordic Feel har ungefär i det här priset. Alltså det känns lite som att det här kommer bli nya normpriset ungefär för en adventskalender. 12, 13, 14, 1500 kronor. Och jag tycker också att det är ett väldigt mycket pengar, det ska vi inte slunga med. Men jag tycker också att det är ett ganska rimligt pris för att ändå få något typ av värde i kalendrarna. Så ja, jag är taggad på den här i alla fall. Och jag hoppas att Coco Panda har gjort ett bra jobb i år. Och det ska vi nu ta reda på. Tryck på prenumerationsknappen. Kanske också en tumme upp om du gillar den här videon eller någon av mina andra videor. Nu hoppar vi in. I lucka nummer ett så har vi en full storlek och vi har från Got To Be. Det här är alltså en flyaway-produkt, med andra ord. Det ser ut som en mascara. Vi har en genomskinlig produkt, eller i sig, alltså den är genomskinlig. Och sen kan man ta ner, ni vet, såna här små babyhår, du vet, som man har stickande upp och sånt. Så att det liksom blir slik. Och jag har testat precis exakt den här, jag har köpt den på normal innan. Och den funkar faktiskt riktigt bra. So this one is nice, och jag gillar Got To Be. Schwarzkopf. Very nice, I think. Fullstorlek också i första. Det är pluspoäng. Suger in oss direkt. Lucka nummer två. Det är inget sån där onödig papperskit i de här heller, vilket jag tycker är gött. Det här är ett fullstorlek nagellack från OPI. Och det är deras nail lacquer i färgen. Helvete vad liten text. Princesses Rule. Så det är en skimrig rosa. Skimret är typ rosa eller lite silvrigt, väldigt ljust skimmer liksom. Men det är ett ljusrosa nagellack. Också det är fullstorlek, vilket vi tycker om. Lucka nummer tre, vad lätt det var att se. Jag hittade direkt luckorna. I lucka nummer tre så har vi från Elizabeth Arden. Den här har vi inte sett så mycket i år. Vanligtvis så får vi väldigt mycket av de här kapslarna ifrån Elizabeth Arden. Men det är alltså de här som ni säkert har sett 10 000 gånger. Ni vet, de här små kapslarna. Och just de här kapslarna är då deras Hyaluronic Acid Ceramid Ampuller. Capsules heter de faktiskt. Och det är alltså en dos serum liksom. Ganska käckt om man ska resa tycker jag. Men annars så tycker jag att det känns lite så här. Låt mig bara dosera själv. Förstår ni? Men det är för sig bra. För att en kapsel är ju en dos. Så det är lättare att avgöra, du vet, hur mycket man ska använda och så. Vilket jag tror att många kan ha svårt för. Helt okej produkt. Just den där ceramidkapslarna är faktiskt bra. Oj då. Vad var det? Tre. Nej, fem. Oj va. Men det är så marig den var. Jag älskar LO Cosmetics, det vet ni. I den här så har vi fått LO Cosmetics Eyes Wide Open. Alltså deras fransböjare. Och ni vet ju att fransböjaren är från LO Cosmetics. Har ni inte tittat på LO Cosmetics videon förresten, alltså deras kalender, så borde ni göra det. För den är sick alltså. Den här är en av mina absoluta favorit fransböjare ever. Alltså älskar, älskar, älskar. Den enda som någonsin är bättre än den här är Shiseido. Och det är de två liksom som är the best of the best. Älskar. Älskar också att få en fransböjare med bra kvalitet. I lucka nummer 5 så har vi ytterligare en fullstorlek. Och det här är roligt att den här är med. Jag trodde nämligen att det här var, det här är från märket Nude Sticks. Jag trodde att Nude Sticks i Sverige var exklusivt till Sephora. Det är i alla fall deras Magnetic Luminous Eye Color i färgen Spirit. Så det är en skimrig mörkrosa skulle jag säga. Som man då kan lägga på ögonlocket. Jag trodde att Nude Sticks såldes exklusivt i
på Sephora i Sverige. Jag kan ha fel. Det kanske inte heller gäller när det är kalendrar och sånt i och för sig. Men en fullstorlek igen, och vi har ändå många fullstorlekar hittills, vilket gör mig väldigt glad. Och jag gillar som sagt verkligen Nudestix. Jag har inte testat de här ögonprodukterna faktiskt, så den blir nog en stay for me. 7 eller? Nej, nu ni luring. 6. Men bebis. Vi har fått universums bebis. I den här luckan så har vi fått från Ole Henriksen deras Banana Bright Eye Cream. Och den är så söt. Har ni sett något gulligare hela era liv? Snälla, den är mindre än mitt öga. Det här är alltså deras Banana Bright Eye Cream i 3 ml. Det här är så litet och gulligt. Den här ska jag absolut spara i min så här rese. För den här är så gullig. Älskar. 3 ml är verkligen lite det. Och har vi på 7 nu då? Vi har en fullstorlek ifrån The Ordinary, och vi har fått deras vitamin C suspension 30% i silikon. Jag tror inte att jag har testat den här, eller jag har inte testat den här, vet jag. Det är inte om. Det här är alltså en vitamin C-produkt, och det står bara att det är en water-free stable suspension. Om jag ska vara helt ärlig så är inte jag insatt i exakt vad det betyder. Jag tänker inte heller låtsas som att det är det. 30% pure ascorbic acid, det låter jävligt mycket, eller? Det är i alla fall en ansiktskräm, inte ett serum, men jag tycker 30% ascorbic acid låter mycket. Men vitamin C är ju inte min favoritingrediens på huden, alltså. Det är någonting med vitamin C som min hud liksom inte bara älskar, liksom. Jag vet inte varför. Men det är fullstorlek, och jag vet att många av er älskar vitamin C. Så jag vill dock säga att de vitamin C-produkterna som min hud tycker om, älskar den, jag får jättefina resultat. Men det är verkligen typ 3 produkter på marknaden med mycket, alltså, som är vitamin C fokuserade som funkar för mig. 9, nej. Ta-da! Ifrån Anastasia Beverly Hills så har vi fått deras Crystal Lip Gloss. Och det här är en halvstorlek på deras genomskinliga läppglans. Så den här kan jag också säga att den här har vi fått typ 4 stycken av i år. Är det här också någonting som Anastasia har försökt att köpa? Code Red, Code Red, vi har alldeles för många Crystal Lip Gloss, skicka till alla svenska länder här. Eller så är det en produkt som är billig för dem att producera, som ändå är bra. Och den här är jättebra, superfin verkligen. Så var det med det. Sen då? Jag vet inte vad det där var. 8 eller? Ja, tar vi 9. Vi har fått parfym. Vi har fått parfym ifrån Jean-Paul. Jag kan inte uttala hans namn. Jag brukar säga JPG, alltså JPEG, förstår ni? Gautier. Very French of me. Det här är i alla fall deras Labelle parfym, och jag älskar att få parfym. Vi har fått så lite parfym år. Älskar också kvinnor. Den här, den luktar jättegott. Okej, jag behåller ju alla parfymer som inte jag redan äger. För att jag är ju ett parfymhoarder utan dess liknande. Supergullig, jag älskar när parfymerna kommer i den, liksom, vad ska man säga, förpackningen som de är i stora fast i mini. Det tycker jag är så gulligt. Också tacksamt när man sen ska visa upp dem så att ni vet vad ni ska leta efter om ni handlar, liksom. I lucka nummer 10, oh my god, vad är det här? Lip oil i pappförpackning. Tillåt mig att sätta tillbaka den här innan jag får. Det är alltså lip oil i en pappförpackning. Åh gud vad gott jag luktar efter den här parfymen nu. Jag förstår ingenting. Det är så mycket frågetecken här just nu. Jag måste testa den här. Jag ska testa den här i TikTok idag. Okej, inte idag kanske. Klockan är asent. Vi ska få den här videon om en minut typ. Okej, very excited about it. Sen då? 11. Nej! Nej! Pass! Jag vill inte prata om det. Jag vill inte prata om det. Vad är det här? Coco Panda. Jag har ändå betalat av mina egna pengar 1300 kronor. Jag vill inte ha några jävla tofsar med några jävla klämmor eller några jävla... Aldrig. Jag vill inte. Jag tänker inte. Hade den kostat 599, då hade jag sagt okej, då, it's fine. Men jag vill inte. Jag vill inte. Okej, bra. Då är vi överens. 12.
Ifrån By Nor så har vi fått det. Gud, varför har de exakt samma font som NARS? Har vi inte det? Det här är i alla fall deras handcream. Kan någon berätta för mig? Varför har jag aldrig tänkt på det innan? Varför har By Nor, jag tror att man säger så, det är ett svenskt märke för övrigt, varför har de exakt samma font som NARS? Är det lagligt? Har de inte patent eller har de inte? Jättegod handkräm, stoft. Har de inte patenterat, eller liksom, du vet, trademarkat heter det kanske, jag vet inte, sin logotyp, eller jag måste titta direkt efter det här. Okej, okay. Handkräm i alla fall, luktar svingott. Merry happy about it. 13. Den här har vi också fått från 100 miljoner miljarder. Dermalogica har också varit så här. Jo, men jag har 500 miljoner den här. Jag tror på riktigt att det här är femte, exakt den här jag har fått. Och det är Dermalogicas Sound Sleep Cocoon. Och det här är en helt fantastisk produkt. Jag älskar Dermalogica. Det är ett av mina absoluta favorit hudvårdsmärken. Topp 3, eller åtminstone topp 5, men kanske till och med topp 3. Och Sleep Cocoonen är då en nattkräm. Och det här är 10 ml, Dermalogica är också ganska dyrt, så du kan definitivt bilda dig en åsikt av den här produkten i den här storleken. Och som sagt, älskar Dermalogica. They can do no wrong in my mind. So that's nice, men som sagt, jag tror att det här är femte som jag har fått den här kalendersäsongen. Nu förstår jag att ni inte öppnar 100 adventskalendrar, men jag gör det. Jag dricker också julmust i 1 oktober. Eller är det kanske 2 oktober idag? När jag tänker efter. Jag måste bara fukta strupen lite grann. Ifrån Urban Glow, som också är ett svenskt märke, så har vi fått ett fullstorlek lip oil i glazed apple. Jag vill ha dig på mig. Jag vill ha dig i mörkret hos mig. Look at it. Jag måste dofta. Jävlar, designed in Norway. Är det här ett... jävlar vad gott alltså. Den luktar, den här ska jag behålla. Det kan ni bara fetglömma att någon annan får. Jävlar vad fin den ser ut. Okej, okay, jag älskar ju läppoljor. Okej. Vi har kommit över den värsta... Vi har kommit över den värsta stroken, eller med den här. Jag tror det. Nu ska vi se. 15. I lucka nummer 15 så har vi fått en från Nioxin. Och det är ju ett superfint märke som verkligen jobbar med skalpen och är väldigt dyrt och lyxigt. Det här är deras torrschampo. Instant fullness. Så det ska nog ge lite texture, fullness to the hair. Och Nioxin är ju otroligt populärt och lyxigt. Wow! Okej, nu gör Coco Panda ändå lite... De tar lite revansch här nu. Kom igen, cookies! Cookies, det låter inget bra. Jag gillar ju smeknamn som ni vet. Jag gillar att förkorta och lägga till is på saker. Som ni inte visste det. Och ja, I'm excited. Jag hoppas verkligen att det här kommer vara bra. En till från Urban Glow. Och jag gillar ju som sagt inte jättemycket när det är två produkter från samma märke i en och samma blandkalendrar. Med det sagt så har vi i den här luckan fått två stycken beauty blenders från Urban Glow. Eller beauty sponges. Jag vill känna hur de känns. De här känns jävligt lovande. Spännande. Jag har aldrig testat någonting från Urban Glow innan. Jag följde dem på Instagram ett tag för att de såg så jävla spännande ut. Men det blev aldrig att jag beställde, jag vet inte varför. Men jag ska definitivt behålla både de här och läppoljan. Absolut ska jag det. 17. Hejdå! Ni vet ju att jag hatar att pausa kameran. För att jag vill ju att ni ska se att jag inte pillar på kalendern. Flytta på min stol måste jag göra och... Och ramla här lite. Fan, Ola Plex. Here we go. Vi har fått det från Ola Plex, deras Hair Perfector i nummer 3. Och det här är alltså deras original hårmask typ. Oj. Nu slängde jag iväg produkten också. Nu reser jag mig inte igen. Det är i alla fall deras nummer 3 hårmask i en 20 ml. Jag tar upp den sen. Okej, bra. Då är vi överens. Kul produkt. Jag kan säga att den har ju också fått i flera kalendrar i år. Varför kan de inte variera sig lite? Om vi säger då att, jag förstår ju då att, vi säger då Coco Panda bara för att det är där vi öppnar. De planerar sina adventskalender och då ringer de till, de har på sina inköpsmöten, du vet när de pratar med inköparna och distributörer och sånt. Då säger de, Ola Plex, vet du bubbis, skulle jättegärna vilja med er i kalendern i år, vad har du att bjussa på?
Och då säger Ola Plex till alla då: jo, men ni kan allihopa få 20 ml nummer 3 Hair Perfector. Man bara, kan du inte ta lite olika till olika kunder eller? Nej, skit i det då. Skit i min expertis bara. Ifrån Biotherm så har vi fått deras Cera Cleanser Cream to Foam. Och det här är alltså en cleanser som är, jag har öppnat Biotherms adventskalender på YouTube om ni inte har sett den innan. Men det här är alltså en cleanser som är fullspackad med massa goda ingredienser som passar en känsligare hudtyp och så vidare. Och den är nice. Jag vet inte om jag tycker att den passar de allra känsligaste, för att den är ganska parfymsatt. Och är man känslig så har man i regel kanske lite problem med parfym. Man behöver inte ha det, men man kan ha det. Men den har niacinamid, probiotics som jag minns rätt, eller prebiotics, jag vet inte ens vad skillnaden riktigt är på det. Hur som helst, trevlig produkt från Biotherm, om vi nu ska envisas med att ha Biotherm i. Sorry Biotherm. 19! Oh, en fullstorlek läppbalsam. Det här är från Burt's Bees, som ni mycket väl känner till. Och det är deras Honey Meal Lip Balm. Och det här är alltså deras 100% naturella bivax. Sån här. Alltså har ni sett de här TikToks, ni vet, när de visar, du vet, så här, hur tjejer tar på läppbalsam så här. Och karar. Ja, gud, det är så roligt. Ja, förlåt. Åh, stereotypiskt, det gillar jag. I lucka nummer 20 så har vi en parfym ifrån Shiseido. Okej, jag tror aldrig att jag har sett en Shiseido parfym i en kalender innan. Det här är deras Ginza Eau de Parfum Intense. Åh, älskar den här långa slika flaskan eller? Jag älskar ju. Den luktar jättegott, jag kan inte beskriva. Jag fick lite vibes av körsbärsblomma. Men jag kan ha så fucking fel, ganska fräsch och blommig. Okej, jag sparar ju som sagt alla parfymer, cause I love them. 22, 23, 24, 21. Då tror jag att vi tar 21. I 21 så har vi från Kerastase. Åh, jag hatar i helvetet vad jag hatar det. När jag får ett shampoo med ingen balsam. Jag hatar det. I början av säsongen så är jag bara milt irriterad och sen blir jag irriterad och nu hatar jag det. Ni får släppa den kalender tidigare om ni inte vill ha samma rose nästa år. Men det här är alltså Kerastase Anti Dandruff Shampoo. Oily Scalp Prone to Dandruff. Boring! I don't care! Om jag får det i de här nu. Balsamet blir jag jättebesviken också. Har vi fått en palett? Eller något. Det här är från märket Glöd. Som är ett norskt märke. Om inte jag missminner mig. Och det här är deras face palette. Snälla, inte bronzer. Det är ju säkert nu bara för det. Ja, ja. Jag ska försöka vara positiv. Oj, vad snygg. Woo! It's giving a luxury. Jag kommer ju hata den om 2 minuter när man ska ta bort fingeravtrycken, men åh. 2 bronzers, 1 rouge och en highlighter. Perfekt för min hudton och lite mörkare. För alla andra, I'm sorry, but it's not for you. Jättefin och lyxig förpackning. Jag kan inte svara på om det här är liksom den enda färgen, förstår ni? Eller om den finns typ i såhär light, medium, dark. Men jag bara gissar att den här kommer i en färg kanske. Och den var verkligen jättefin. Jag behöver inte lägga in den igen, jag ska ju säkert visa upp den efter en stund. Jättefin produkt, men inte så jättekul i ett inkluderingsperspektiv. Jag vill bara säga att nu tog jag på den här några gånger. Kolla på fingeravtrycken på den. Det är inte så nice. Åh, något i den får mig vilja börja nysa. Men jättekul ändå. En så stor fin sminkprodukt. Ingen balsam. Jag vill inte ha hans hare. Shuemura. Det är också fint som fan. Här har vi faktiskt fått ett balsam, men ett annat balsam. Av alla saker jag förväntade mig i den här lådan så var det inte ett annat balsam. Det här är alltså Shuemura. Jag vet inte hur man säger det. Otroligt populärt. Det är Art of Hair Ultimate Reset Extreme Repair Conditioner. Åh, jävlar vad den luktade gott. Jag får med att alltid att Shuemuras grejer luktar gott. Jag har inte testat något därifrån typ.
Jag ber till kalendergudarna. Jag ber till kalendergudarna att lucka nummer 24 är den bästa luckan i hela kalendern. Så att den här kan få en stor fet tumme upp istället för en okej. Okej? Åh! Ifrån Causer X så har vi fått deras snail mukin, mushin, mukin, jag vet aldrig hur man säger det. Men det här är alltså snigelslem och det är deras essens, jag har den här i mitt badrumsskåp nu. Och den här är jättebra! Den här kommer så många av er älska och jag blir så glad att det är så många av er nu som kommer att få testa den här liksom för första gången. Ni kommer definitivt känna igen produkten när ni ser den. Det här är alltså jätteklibbig essens som reparerar huden, återfuktar, man får sjukt fin lyster. Jättefint både kvällstid och dagtid under smink och sånt. Och en fullstorlek, otroligt rolig fullstorlek. Den här kommer jättemånga av er att tycka om. Vad glad jag blir för vår skull. Jag unnar oss det. Okej, den är också en keep. Och med det sagt så har vi öppnat Coco Pandas adventskalender 2023. Den här är bra hörni, den är bra. Den är inte bäst i år heller. Den var inte bäst i år förra året heller. Men en trevlig kalender, vi har mycket fullstorlekar ändå. Rolig mix mellan smink och hudvård, vi har lite verktyg. Lite hår, det finns en del saker som jag blir så här, vad är det här? Till exempel de här små jävla tofsarmbanden och den här lipboilen i en liten packe. Men jag ska inte... don't knock it until you try it, så att säga. We'll see. Jag tycker att det här är en ganska check kalender. Det måste jag säga, jag tycker definitivt också att den är värd prislappen. Så tycker du att den är rolig, jag har länkat den här nere. Jag hoppas att ni gillade videon oavsett om ni tyckte kalendern var bra eller inte. Och glöm inte bort att alltid trycka tummen upp eller lämna en kommentar om ni gillar videorna. Så ser jag det. Ha en jättebra dag. Glöm inte bort att prenumerera som sagt. Means a lot to me. Så ses vi igen snart.